Här vilar Johan David Hamilton. Han föddes den 20 mars 1794 på Kronvalls slott utanför Trelleborg i södra Skåne. Efter att ha studerat i Uppsala tjänstgjorde han bland annat vid Kunglig Majestäts kansli samt vid kanslistyrelsens expedition innan han 1820 blev legationssekreterare vid Svenska ambassaden i Haag. Sex år senare köpte Johan David Hamilton Gärdahov tillsammans med den närbelägna Eckersholm och i augusti 1834 gifte han sig på Villa Gio utanför Lidköping med grevinnan Louise Piper dotter till överstekammarjunkare greve Gustav Piper och friherrinnan Jacquette Elisabeth de Reis av Hedensberg. På Eckersholm anlades redan i slutet av 1630-talet ett järnbruk och Johan David Hamilton var den tredje raden av ätten Hamilton som var ägare till gården. Där avled han barnlös bara 49 år gammal den 10 april 1843 och han begravdes två veckor senare här på Byarums kyrkogård. Texten på stenen är författad av hans Henke. ”Han var en ömsint människovän, hans lust för andras väl att vaka. Bland dödlig ingen än, fullkomligt njutit sällheten. Han därför gick till himmelen, att frukten av sin dygd få smaka. ”O kom en osed ängel snart tillbaka, och viska tröst åt din förgråtna maka, Louise piper.”